Ursäkta, denna veckan har skolorna firat höstlov. H hur har ni firat? Ja, som som fyrabarnsfar så, så har jag varit inom fyra väggar coronatider och sådär med, med barnen och försökt bara hitta på program för dem och hålla dem på, på gott humör så att det där. För mig finns det nu bara ett lov som jag längtar efter och det är sen efter höstlovet. Jaha, vad, vad, vad kommer det för lov då? Gudskelov.